Okej, här är jag inne på en kinesisk toalett. Det är lite sådär, inte helt jättemysigt, men okej, så här ser det ut. Så går man upp lite grann så här, så är det liksom klosetten man spolar. Och lite längre upp så är det en jättefin affisch på Little Marbles. Well done with the promotion, Bullis. Ciao!